I mitten av Hollywoods glittrande liv finns de som fortfarande bevarar den underbara skönheten i uppriktighet och mänsklighet. Dolph Lundgren, en av filmindustrins ikoner, är inte bara känd för sina imponerande roller på bioduken utan också för sitt hjärta och medkänsla och viljestyrka bakom bilden av en actionstjärna. Född en kall höstdag när vinden svepte genom Stockholms gator, gick Dolph igenom svåra barndomsår. Hans familj var inte rik, men de förde över en kampanda och en uthållighet för att övervinna alla hinder. Detta var en viktig grund för honom att kunna bryta igenom och följa sina drömmar. Dolphs steg in i filmvärlden var inte en enkel resa. Han mötte många utmaningar. Från att söka efter sina första möjligheter till att bevisa sitt mod och talang i en tuff och konkurrensutsatt bransch. Men med beslutsamhet och tålamod övervann Dolph alla hinder, steg för steg framåt och bevisade att han var värd den position han hade. Dolph Lundgrens roller är inte bara karaktärer på bioduken utan också symboler för styrka och uthållighet. Från rollen som Ivan Drago i Rocky 4 till He-Man i Masters of the Universe förde Dolph djup förståelse och känslor till varje karaktär han porträtterade. Publiken lockades inte bara av de spektakulära actionscenerna utan också av den levande och unika skådespelstilen som Dolph förde till dem. Men bakom den bländande ytan och styrkan på bioduken är Dolph Lundgren en man med ett varmt hjärta och en generös själ. Han ägnar alltid tid och energi åt välgörenhetsarbete och samhällsarbete, vilket hjälper de som behöver och ger hopp till de som kämpar. Hans känslighet och engagemang visas inte bara genom storslagna handlingar utan också genom små gester, som att besöka patienter på sjukhus eller ge presenter till barn i behov. Dolph Lundgrens liv är en resa full av svårigheter och prövningar, men också en meningsfull och värdefull resa. Han är inte bara en fantastisk skådespelare utan också en vän, en bror och en följeslagare på den tuffa vägen genom livet. För att förstå Dolph Lundgren bättre, inte bara som en kändis på bioduken utan också som en person med alla de goda egenskaperna och den värmen i hjärtat, måste vi titta bortom den glittrande teaterscenen och upptäcka den verkliga skönheten hos en hjälte i vardagen. Dolph Lundgren är inte bara en symbol för styrka och beundran, han är också en vän som följer med på den svåra vägen genom livet. Tillsammans med sin framstående karriär på film är Dolph Lundgren också en respekterad kampsportsinstruktör. Med många års erfarenhet och expertis har han hjälpt många unga människor över hela världen att träna styrka och självförsvar. Hans passion sträcker sig inte bara till att förmedla kunskap utan också till att inspirera och uppmuntra sina elever. Dolph är inte bara en kampsportsinstruktör utan också en mentor, en följeslagare på resan mot personlig utveckling och framgång. Dolph Lundgren är inte bara en ikon på bioduken utan också en verklig hjälte i det verkliga livet. Han har övervunnit alla utmaningar för att bli en stark, passionerad och medkännande man. Dolphs mångfacetterade och djupa personlighet syns inte bara genom hans imponerande skådespel utan också genom hans handlingar och ord i vardagen. Med sin talang och hängivenhet har Dolph Lundgren blivit omtyckt av människor inte bara genom sina roller utan också genom sina handlingar. Han är en symbol för styrka och viljestyrka, en sann hjälte i hjärtan hos publiken över hela världen. Dolph Lundgren är inte bara en actionstjärna på bioduken utan också en lysande förebild för uthållighet, medkänsla och välgörenhet. En man med djupa ögon, utstrålande medkänsla och en djup förståelse för livet. Är Dolph Lundgren inte bara en ansikte på bioduken utan också en kamrat på resan att hitta mening och värde i livet. Hans uthållighet och mod är inte bara en källa till uppmuntran utan också en motivation för miljontals människor runt om i världen.
Dolph Lundgrens liv är en historia om strävan att övervinna svårigheter. Från ungdomens dagar med stora drömmar till oavbrutna ansträngningar på konstens väg har han ägnat hela sitt liv åt att följa sin passion och sina drömmar. Dolphs hängivenhet och tålamod har inte bara hjälpt honom att övervinna alla hinder utan också varit en källa till inspiration för dem omkring honom. Vilket bekräftar att ingenting är omöjligt med tillräcklig uthållighet och beslutsamhet. Dolph Lundgren är inte bara en symbol för styrka och fysisk kraft utan också en man med ett hjärta av medkänsla och socialt medvetande. Han delar alltid sin kärlek och medkänsla med dem som är i nöd och möter svårigheter i livet. Hans välgörenhetsarbete är inte bara en skyldighet utan också en glädje och en källa till stolthet. Dolph Lundgren tror på att varje individ har förmågan att göra gott och ha mening i livet, och han uppmuntrar alltid andra att bidra till samhället och hjälpa dem omkring sig. Bakom bilden av en berömd actionstjärna är Dolph Lundgren en enkel och engagerad person. Han glömmer aldrig de enkla och meningsfulla stunderna i vardagen, från lugna morgnar till samtal över en kopp kaffe. Han uppskattar varje ögonblick och slutar aldrig att längta efter att lära sig och uppleva livet. Dolph Lundgren är en symbol för tålamod, passion och medkänsla. Hans liv är en oavbruten resa för att hitta mening och värde, och han ägnar en stor del av sin kärlek och medkänsla åt dem omkring honom. Med talang och ett hjärta fullt av medkänsla är Dolph Lundgren inte bara en actionstjärna på bioduken utan också en symbol för styrka och medkänsla. Alltid en stor källa till inspiration och uppmuntran för miljoner människor över hela världen. På sin resa är Dolph Lundgren inte bara en framgångsrik man inom karriären utan också en ledare med en medkännande och respektfull anda. Han sprider ständigt budskapet om självförtroende, tålamod och mod genom varje handling och varje fotografi. Utöver sin skådespelarkarriär ägnar Dolph Lundgren mycket tid åt välgörenhetsarbete och samarbetar med organisationer som arbetar för att skydda kvinnors rättigheter. Han uppmuntrar kvinnor över hela världen att öka sitt självförtroende och följa sina drömmar. Genom att dela med sig av sin historia och en positiv ton har Dolph blivit en stor inspirationskälla för miljontals kvinnor över hela världen. Bakom den glamorösa skådespelarrollen är Dolph fortfarande en enkel människa som uppskattar de små och meningsfulla ögonblicken i vardagen. Han är tacksam för varje lugn morgon och varje samtal över en kopp kaffe, för varje tyst målning och varje kunskapsfylld bok. Dolph Lundgrens liv är inte bara en historia om framgång utan också en resa av självupptäckt och meningsfullhet. Han har bevisat att skönheten inte bara ligger i utseendet utan också i själen och anden. Med sin passion och starka vilja har Dolph Lundgren gjort världen vackrare, steg för steg.